välkomna. Nu ska vi snart dra igång en ny programpunkt här på Globala torget på bokmässan. Globala torget är ju där ungefär 40 organisationer samlas som alla jobbar för att världen ska bli en smula bättre. Och vi har ju fokus i år på demokratin i världen. Det är för att den svenska demokratin fyller 100 år och då har de här organisationerna bestämt sig för att vi vill titta, ta tempen på hur står det till demokrati, mänskliga rättigheter, frihet runt om i världen. Och tyvärr så vet vi ju det, det har vi redan fått konstaterat att det går ju bakåt med demokratiutvecklingen i världen. Och faktiskt är det ju så att flera av de seminarier som är här under Globala torget, de 4 dagar vi kör, handlar om Palestina. Det är ett ämne eller ett område i världen som engagerar och det faktiskt finns ett antal människor i Sverige som känner ett stort engagemang och på olika sätt vill bidra till en förändring. Och det är vad som kommer nu. Nu kommer Anna Wester att sitta här och det är väl så att du har någon med dig på länk också, Katrin Ormestad. Och det är alltså ett seminarium som arrangeras av Palestinagrupperna i Sverige. Så varsågod Anna, ordet är ditt. Tack! Välkomna till vårt samtal om Palestina och Israel. Att leva under ockupation och apartheid. Jag heter som sagt Anna och med mig har jag mycket riktigt Katrin Ormestad som är författare och journalist. Och hon är med på länk från Israel så vi hoppas att det här ska fungera. Tidigare i år så släppte Palestinagrupperna en ny skrift och det är det som är utgångspunkten för det här seminariet. Och den har nästan samma titel som seminariet, den heter Palestina, apartheid och ockupation. Och det är jag och Katrin som har skrivit reportaget i tidningen. Och för 10 år sedan så gjorde vi också en skrift med ungefär samma tema när vi ställde frågan huruvida apartheidbegreppet passar för att beskriva situationen i Palestina och Israel. Vi tyckte det. Palestinierna, de har talat länge om situationen som apartheid. Men det är många som inte vill använda begreppet apartheid och då även de som kämpar för ett fritt Palestina. Och som jag har förstått det så är den främsta motiveringen att det finns för många olikheter i jämförelse med apartheid i Sydafrika. Men också att man fortsätter prata om ockupationen som tillfällig trots att den har pågått i 54 år. Men så i år då så hände någonting, förutom att vi gav ut en skrift till, så har 2 stora viktiga människorättsorganisationer släppt varsin rapport. Det är dels den israeliska som heter B'Tselem och amerikanska Human Rights Watch. Och båda de här organisationerna drar då slutsatsen i sina rapporter att Israel bedriver apartheid. Och det handlar inte om att de tycker att det på alla sätt går att jämföra med apartheid i Sydafrika utan för att en FN-konvention definierar apartheid som ett brott mot mänskligheten och då utifrån vissa kriterier som de menar att Israel uppfyller. Och i vår skrift så har vi främst fokuserat på B'Tselems rapport. Och nu ska jag släppa in dig Katrin. Du hade ju ett långt samtal med Hagai El-Ad som är ordförande för B'Tselem. Och det är också en intervju som jag låtit ta ganska stor plats i skriften för vi tycker att den ger svar på många frågor som folk har. Men nu skickar jag frågan till dig. Varför släppte B'Tselem den här rapporten just precis nu? Och vad sa Hagai El-Ad till dig? Ja, jag frågade bland annat Hagai vad det var som fick dem att ta det här ganska drastiska steget och slå fast att nu är Israel en apartheidstat. Och en sak som enligt honom var avgörande var att Benjamin Netanyahus regering för några år sedan gick ut och förklarade att Israel skulle annektera ungefär en tredjedel av Västbanken. Och som Hagai påpekade så har det för palestinierna egentligen inte så stor betydelse vad man egentligen kallar det, om det är annektering eller ockupation, för de lever ju under samma förtryck. Men B'Tselem såg ändå det här som en slags vändpunkt eftersom Israel nu så tydligt sa att man inte har för avsikt att lämna tillbaka i alla fall en stor del av de ockuperade områdena.
Och en sak som är viktig att förstå när man pratar om apartheid i Israel, det är ju att Israel kan bara kallas för en demokrati så länge som ockupationen kan anses som tillfällig. För det enda som möjligen kan rättfärdiga att man låter människor leva utan alla grundläggande fri- och rättigheter, vilket ju är vad palestinerna gör, det är om det här är någon slags övergående, temporär lösning medan man försöker hitta ett sätt att återupprätta de demokratiska. Men i samma ögonblick som den här situationen blir permanent så innebär ju det att Israel är en stat där 5 miljoner av dess invånare, alltså palestinierna på Västbanken och i Gaza, inte har rätt att rösta och saknar alla medborgerliga rättigheter. Och vilket jag tror att de flesta nog skulle hålla med om är apartheid. Ja, och det är alltså det då som Bezalel menar nu har hänt i och med de israeliska hoten om annektering. Är det rätt uppfattat? Ja, precis. Fast som Haggai också påpekade så var det egentligen ingenting som förändrades i praktiken. Det var mer det här att Israels intentioner plötsligt blev så tydliga. För tidigare israeliska regeringar har ju sagt att de stödjer upprättandet av en palestinsk stat. Men medan man förhandlat om fred så har man samtidigt gjort allt man kunnat för att försvåra delning av landet. Framförallt genom att fortsätta att bygga ut bosättningarna på Västbanken. Och det bor idag 600 000 israeler på ockuperat område. Och det som vi kallar den gröna linjen, vilket är gränsen mellan Israel och Västbanken, den har idag ingen betydelse alls, i alla fall inte om man är Israel. För bosättarna, de har ju samma status och samma rättigheter som alla andra medborgare. Och de kan utan hinder åka mellan palestinskt och israeliskt område. Det är så att staten är byggt som ett nät av vägar runt de palestinska samhällena så att bosättarna snabbt och säkert ska kunna åka in till Tel Aviv eller Jerusalem för att jobba eller roa sig. Även om de som bor i bosättningarna har fått allt mindre anledning att lämna dem. För där finns idag universitet och banker, livsmedelsaffärer, gallerior och restauranger. Förutom då typ sjukvårdsinrättningar och statliga institutioner och myndigheter. Allt det där som man behöver för att leva ett bekvämt liv har staten sett till att bosättningarna har. Det finns ju till och med begravningsplatser i en del av dem. Och så även om den här formella annekteringen då, som vi pratade om tidigare, den blev aldrig av utan den sköts upp av olika anledningar. Men det är ändå uppenbart att Västbanken idag är en integrerad del av Israel. Och det är väldigt svårt att se hur någon skulle kunna tro att Israels närvaro där är tillfällig. Ja, som vi nämnde tidigare, bara det faktum att ockupationen har pågått i 54 år är ju någonting som gör att man verkligen har anledning på att tvivla på att Israel planerar att lämna. Jo, men verkligen. Så, och det är det som Bezalel säger i den här rapporten, att efter ett halvsekel så är det dags att vi börjar behandla de ockuperade områdena som en del av Israel och Israel som en apartheidregim. Och vi kanske ska betona här också att det här handlar alltså inte bara om den segregation som råder mellan bosättare och palestinier på de ockuperade områdena, alltså på Västbanken. Utan Bezalel inkluderar även diskrimineringen av de palestinier som har israeliskt medborgarskap i sin analys. De menar att oavsett på vilken sida om den gröna linjen man befinner sig så är statens policy densamma. Att gynna en grupp, Israels judiska befolkning, på bekostnad av en annan, palestinierna. Palestinierna i Israel, de har ju lite olika rättslig status beroende på var de bor. Det kan vara under militärt styre på Västbanken eller med uppehållstillstånd i östra Jerusalem. Som flyktingar och under blockad i Gaza eller med medborgarskap i Israel. Men det som de har gemensamt är att de lever alla under israelisk styre. Och de har aldrig samma rättigheter som de judiska israelerna. Mellan Medelhavet och Jordanfloden finns det ingenstans där araber och judar anses som likvärdiga, så sammanfattar Bezalel det här i rapporten. Och en annan sak som hände var att 2018 så stiftades det en lag i Israel om att det är en nationalstat för det judiska folket. Det här var ju väldigt kontroversiellt, för kritikerna menade att det här skulle ju öppna för diskriminering av landets arabiska minoritet.
Men det är viktigt också att komma ihåg att den här målsättningen att Israels judiska befolkning ska ha en dominerande ställning, det har funnits i hjärtat av all statlig policy ända sedan Israel grundades. Och ett viktigt område där det här, ett viktigt sätt som det här yttrar sig på, det är att staten aktivt försöker påverka landets demografiska sammansättning så att antalet judiska invånare ökar och de palestinska minskar. Palestinier har till exempel inte rätt att bosätta sig i Israel ens om de eller deras föräldrar är födda där, medan alla som är av judisk börd i hela världen kan få israeliskt medborgarskap. Precis, och det här är ju ett av de sätt som apartheid yttrar sig på Israel enligt Betzellem och den här rapporten. Och i den här rapporten så ringar Betzellem in fyra områden där de menar att diskrimineringen av palestinierna blir så uppenbar att det är berättigat att kalla det för apartheid. Och då är ju rätten till medborgarskap en utav dem. Den första, land eller mark är den andra. Hur det fördelas och hur palestiniernas mark systematiskt tas i beslag och hur palestinierna fördrivs för att ge plats åt bosättningar. Och det tredje är politiskt deltagande och det fjärde är rörelsefriheten. Alltså, vi följde lite den här indelningen i de här fyra apartheid-kategorierna i tidningen. Du, Anna, när det gäller land så skrev ju du då till exempel om Sheikh Jarrah, ett område i det palestinska östra Jerusalem där israeliska bosättare försöker ta över palestinska hem. Ja, jag gjorde ett reportage om östra Jerusalem som ett exempel på att fördrivningen av palestinier pågår just nu. Och då med Sheikh Jarrah som ett exempel. Men det här reportaget var ju också för att lyfta någonting positivt och skildra de framförallt unga personer då, som står i fronten för palestiniernas motstånd idag. Så jag skrev om Mona och Mohammed Al-Kurd som är ett tvillingpar som är 23 år som bor i Sheikh Jarrah och de är uppvuxna där. Och deras farföräldrar flydde från Haifa och fick, precis som flera andra familjer, bostad och mark då i östra Jerusalem genom en uppgörelse mellan Jordanien och FN:s flyktingorgan UNRWA. Men sedan 1967 så har israeliska bosättare försökt aktivt att ta över hela det här området. Och när Mona och Mohammed var 11 år så kom bosättare och flyttade in i en del av deras hus. Och där bor de fortfarande. Och det är en absurd situation, men den är långt ifrån unik. Och nu i april i år så blev situationen akut igen. De har ju levt med juridiska processer, men framförallt trakasserier från bosättare och polis i hela sina liv. Men nu blev det akut igen, för det var ett domstolsbeslut då som hotade att de skulle bli utkastade ifrån sina hem. Men det som då är positivt i den här historien är att Mona, Mohammed och flera andra unga där, de har byggt upp ett sånt enormt nätverk på sociala medier. Jag tror att de har 2 miljoner följare på Instagram. Så när de startade de här fredliga demonstrationerna på kvällarna, först var det bara att de satt och bröt fastan efter Ramadan, så blev det ju, alltså kom poliser och bosättare dit, och då sändes det live från massa Instagram i princip varje kväll. Så att, och de startade en kampanj då som hashtaggen är Save Sheikh Jarrah, som man gärna får följa. Men det viktigaste budskapet i deras kampanj, ska jag säga också, det är att oavsett vad det blir för utslag i israeliska domstolar så kommer ju inte de här familjerna känna sig trygga först den dagen när ockupationen har upphört. Och att de litar inte på liksom ockupationsmaktens domstolar, utan de hänvisar till internationell rätt. Tyvärr är det ju det israeliska rättssystemet som kontrollerar palestiniernas liv. En av dem som fått erfara det är Sanna Shalabi. Det var en palestinsk kvinna som jag lärde känna när vi arbetade med den här tidningen. Då jag träffade henne så hade hennes man nyss utfört en terrorattack mot några israeliska ungdomar på Västbanken. Och det här var, förutom att förstås vara traumatiskt för offrens familj, så var det också en väldigt svår händelse för henne och hennes barn.
Hon hade väldigt lite kontakt med sin man. Han hade sedan flera år bott i USA där han dessutom hade gift sig med ytterligare 3 kvinnor. Så han kom bara tillbaka till Västbanken för att hälsa på deras gemensamma barn. Och det var under en av de här visiterna som han passade på att utföra det här vidriga brottet. Men trots att Sanna och hennes man alltså inte levde tillsammans som man och hustru, så hade den israeliska staten bestämt att hennes och barnens hus skulle rivas. Det är så att Israel använder husrivningar som en form av bestraffning. Varje gång det sker någonting som, varje gång en israel dödas i någonting som, och det kan kallas för en terrorattack, så förstör militären gärningsmannens familjs hus. Och det här är tänkt att ske i avskräckande syfte, trots att det egentligen inte finns några bevis för att det här faktiskt fungerar. Militären har tvärtom varnat för att det här kanske är kontraproduktivt, att det här blir ytterligare en av många traumatiska händelser i en ung palestiniers liv som istället kan bli en grogrund för ännu mer hat och extremism. Och människorättsorganisationer, de kallar det här för kollektiv bestraffning och menar att det till och med kan utgöra ett krigsbrott. Men Israels högsta domstol, den delade inte den här uppfattningen, utan de avslog Sannas överklagande. Och hennes hus revs nu under sommaren. Och det här, förutom att vara någonting förstås väldigt traumatiskt för henne och hennes barn, så är det också ett väldigt tydligt exempel på hur olika israeler och palestinier behandlas i det israeliska rättssystemet. För ingen israelisk terrorist har någonsin fått sitt hus rivet. Nej. Och om vi går över till B'Tselems tredje apartheidkategori, så handlar den ju om politiskt deltagande. Och då är det ju så att, som vi har sagt här, att Israel i praktiken styr över palestinierna på ockuperat område. Men att människorna som bor där har inte rätt att vara med och bestämma om sin egen framtid. Och de nekas även andra rättigheter som yttrande- och mötesfrihet och rätten att demonstrera. Det här har ju du också skrivit om i ett reportage. Precis, för ingenstans är det här så tydligt som i Bilin, en av de palestinska byar på Västbanken där man alltså inte ger upp. Man fortsätter att protestera mot ockupationen trots att det är med fara för sina liv som man går emot soldaterna. För den israeliska armén, den skjuter rutinmässigt på demonstranter på Västbanken på ett sätt som skulle varit fullständigt omöjligt om de inte var just palestinier. Och i Berlin så är det också många som har, flera som har skadats allvarligt och dödats genom åren. Men det som hände, den här pojken som jag skrev om, han heter Islam Burnat och var 16 år. Det var ändå lite anmärkningsvärt eftersom han dödades innan demonstrationen ens hade börjat. Det här det hände i våras, under de där 10 dagarna då Israel bombade Gaza och Hamas sköt raketer på städer i Israel. Och i Berlin så ville man visa sin solidaritet med människorna i Gaza. Men i de demonstrationer som man hade hållit tidigare, så hade armén istället för att använda gummikulor och tårgas som de ändå brukar, hade de skjutit med skarp ammunition på byborna. Så den här dagen så gick Islam och några av hans kompisar lite i förväg för att, liksom att spana innan demonstrationen skulle börja. De ville se om soldaterna var där, så att de gick så här långsamt när byn på andra sidan om ett, liksom ett högt stängsel. Och det fanns ett tält där. Det var den typ av som soldaterna brukar använda som solskydd. Men det hände ingenting när de kastade några stenar på duken. Så att de vågade sig ännu lite närmare i tron att posteringen kanske var övergiven. Men vad de inte visste, det var att soldaterna var där. De låg i bakhåll och väntade. Och när pojkarna kom tillräckligt nära så gick de ut ur tältet och började skjuta på dem. Och Islam, han träffades rakt i huvudet. Och han var hjärndöd innan han hade kommit fram till sjukhuset. Han var en 16-årig kille som tyckte om att simma och ville bli kock. Och det är fall som det här som faktiskt inte kan kallas för någonting annat än rena avrättningar. Men som med nästan allting som den israeliska militären gör på de ockuperade områdena, så sker det här med fullständig straffrihet. Det är nästan aldrig någon som ställs till svars för det de gör. Inte ens när de dödar barn. Och det här är kanske det yttersta exemplet på den här ojämlikheten mellan israeler och palestinier.
hur lite ett palestinskt liv faktiskt är värt jämfört med ett israeliskt. Och det här, det handlar inte bara om hur man dör, utan hur man lever och vad man har rätt att förvänta sig att få ut av ett liv. Vi vill ju alla kunna studera och resa och jobba med någonting som intresserar oss och träffa familj och vänner och allt det här som vi tar för givet. Men det är någonting som väldigt många palestinier, för dem så kommer ockupationen hela tiden i vägen för det här. Och du Anna, du beskriver det här väldigt fint i denna våra artiklar som i alla fall delvis tar upp det som är B'Tselems fjärde apartheid-kategori som handlar om rörelsefrihet. För medan israeler kan resa vart de vill i Israel, utom just i Gaza, så är de flesta palestinier beroende av israeliska tillstånd och vägspärrar för att kunna ta sig till Jerusalem eller om de vill åka utomlands eller bara till grannbyn. Och det mest chockerande exemplet på det här, det är just Gaza, där invånarna lever i någonting som har liknats vid ett stort utomhusfängelse. Du gjorde en intervju med en av dem vars hela liv har bestämts av ockupationen. Tarek heter han. Ja, jag träffade Tarek Abu Halima som är en ung kille som jobbar på en av Palestina-gruppernas samarbetspartner som heter Youth Vision Society. Tarek är 23 år och som andra unga i Gaza så har han upplevt 4 anfallskrig men aldrig frihet. Och vi pratade om det, hur det påverkar unga människor att vara instängda i det här stora utomhusfängelset. Och det är inte bara att de är instängda utan arbetslösheten är skyhög och det råder brist på allt. Och de kan ju inte ens resa till Västbanken och östra Jerusalem som ju tänkt vara en del av deras eget land. Och jag tycker att Tarek sammanfattade det ganska bra i en mening när han sa: vi har drömmar och gör upp planer för våra liv, men ockupationen har alltid en annan plan. Och jag skäms alltid när jag pratar med palestinier och som i det här exemplet då när jag pratar med Tarek och andra i Gaza. Det är sån otrolig skam att det här får fortgå. Att människor bokstavligt talat stängs in och berövas sina mänskliga rättigheter medan vi ser på. Så jag skulle vilja avrunda det här med att gå tillbaka till där vi började, men vad vi inte tog upp, nämligen omvärldens reaktioner och ansvar. För syftet med de här apartheid-rapporterna, det är ju inte att vi ska sitta här och diskutera huruvida vi ska kalla det apartheid eller vi ska kalla det ockupation, eller som vi gör, både apartheid och ockupation, utan syftet är ju att folk ska agera, reagera och framförallt att makthavarna ska agera mot folkrättsbrott och att palestinier berövas sina mänskliga rättigheter. Och jag vet att du och Hagai pratade om det också. Vad sa Hagai? Jo, han var ju väldigt kritisk, framförallt mot Europa. Som han sa, det här sker på vår tröskel och vi har ett ansvar för vad som händer med palestinierna. Och ändå så har vi låtit det här pågå i 54 år. Och han undrade vad som egentligen ska krävas för att de europeiska regeringarna ska göra någonting. Och det kan man ju verkligen, verkligen fråga sig. Är det 1 miljon bosättare de väntar på? Räcker det inte med 600 000 för att de europeiska regeringarna ska börja misstänka att Israel kanske inte har för avsikt att lämna de ockuperade områdena? Fast samtidigt så undrar man lite om de verkligen kommer att kunna fortsätta att vara så här passiva. För att nu när de har inte längre någon fredsprocess att gömma sig bakom. Det känns ju faktiskt som att den här konflikten, delvis tack vare de här rapporterna, har kommit in lite i en ny fas. Under mer än 20 år så avlöste de här fredsinitiativ varandra. De kom framförallt från diverse amerikanska presidenter som ville gå till historien som den som hade mäklat fred i Mellanöstern. Trump och Jared Kushner var förstås de senaste att försöka. Men även européerna åkte med på det här kringresande fredstivolet. För dem var det ett väldigt bekvämt sätt att slippa göra någonting. Att så länge man i alla fall pratade om fred så kunde de fortsätta att bara luta sig tillbaka och låtsas som att ockupationen var tillfällig. Och, men problemet var ju att allt man gjorde var ju att prata om fred. Och
allt eftersom året gick så förlorade både israeler och palestinier tron på att de här förhandlingarna skulle leda någonstans. Och extremister på båda sidor har ju fått allt mer inflytande. Vi har Hamas i Gaza och bosättarrörelsen i Israel. Och idag så är det inte någon som ens pratar om fred längre. Och vi ser det här så tydligt på inrikespolitiken här i Israel där jag befinner mig. Att fredsrörelsen har ju helt kollapsat. Och inte ens i valrörelserna så nämner man palestinierna längre. Och Israels nuvarande premiärminister Naftali Bennett, som för övrigt kommer från en företrädare, ett bosättarparti. Han har ju sagt väldigt tydligt att han inte har för avsikt att förhandla med palestinierna. Och det står ju överhuvudtaget inte på den nya regeringens agenda. Och det här får ju att undra lite liksom, hur omvärlden ska kunna rättfärdiga att man har så nära diplomatiska och ekonomiska relationer med en stat som faktiskt utan den här illusionen av ett förestående slut på ockupationen faktiskt möter kriterierna för en apartheidstat. Ja, för att vi kan slå fast att ockupationen skulle inte kunna fortgå om inte omvärlden tillät det eller hade tillåtit det. Så vi slutar med en uppmaning till engagemang för en rättvis fred. Palestinierna ger inte upp kampen för frihet och självbestämmande, så därför får inte vi heller ge upp. Och vi ska komma ihåg att omvärldens solidaritet, att vi står sida vid sida med palestinierna i den här kampen och de israeler som också jobbar mot ockupationen för fred, och att det är viktigt. Och det finns många sätt man kan engagera sig på. Vill man veta mer om Palestinagrupperna kan man gå in på vår hemsida palestinagrupperna.se. Vi tycker ju att man ska stödja den internationella palestinskledda BDS-rörelsen med bojkott, desinvesteringar och sanktioner. Men det finns många andra sätt man kan engagera sig också. Man kan jobba för ett vapen eller ett militärt embargo och, eller ett förbud för handel med de illegala bosättningarna. Vi har sett ett positivt exempel nyligen som ju är glassföretaget Ben & Jerry's som har slutat sälja glass i bosättningarna. Så det kan också vara ett sätt att visa solidaritet, checka mera glass från Ben & Jerry's. För vi vill ju inte att de ska backa nu. Tack så mycket för att ni har lyssnat och tack Katrin.